Hej och god morgon till er. Idag så tänkte jag att ni ska få vara med hela dagen. Och jag ska testa massa nya recept som jag har hittat. Och förhoppningsvis så hittar jag något nytt favoritrecept. Kolla på hon här. Hon är så kälen. Hör ni porret? Nu är jag redo att börja på frukosten. Jag ska faktiskt ta och göra bananvåfflor. Och för att göra det så behöver jag banan, keso, ägg, bakpulver, havregryn, malen kanel och någon form av olja eller margarin. Jag tänkte att jag ska mixa ihop allting i en mixer. Och jag ska bara göra halva receptet. Varför har jag sparat ett gammalt lock till en annan mixer som vi inte ens har längre för att den är sönder? Den känns väldigt tunn, den här smeten. Oj. Vi ska toppa våfflorna lite. Jag tog inte alla, alltså det blir jättemånga även fast jag bara gjorde halva receptet. Så jag får sätta in dem här i kylskåpet sen. Men jag kommer lägga på lite banan som jag skurit upp. Och sen så kommer jag toppa med lite sirap. Och så är frukosten färdig. Låt oss provsmaka banan. Våffla. Vi kör en bit utan banan. Bara för att se hur själva våfflan smakar för sig själv. Alltså de är ändå goda. De blir ju liksom inte så här frasiga. Som en vanlig våffla blir. De är ganska så här mushy. Eller vad man ska säga. Men alltså de var goda. Mm. Helt klart värt att testa. Kanske någon helg om man vill ha någon lite mer fancy frukost. Jag ska kolla på en serie nu när jag äter. Jag håller på att se Fear the Walking Dead. Aj. Nu rev det mig. Jag är på säsong 7 avsnitt 2. Hej min lilla frukostkatt. Lilla frukostkatten. Ja. Hej busen. Alltså nu har jag kommit åt den där jävla slow motion knappen igen. Alltså jag blev galen på den här kameran. Vem tyckte det var en bra idé? Bara, åh, vi har en knapp för slow motion som sitter bland alla andra knappar man måste trycka på hela jävla tiden. Vem filmar i slow motion? När behöver man det? Aldrig användbart. Aldrig någonsin, alltså, Som tur var det bara några små klipp. Ursäkta min väldigt, väldigt skrynkliga skjorta. Men jag har ju mina kläder på golvet på grund av garderobssituationen. Jag ska vara duktig dock och få undan disken direkt så att det inte byggs upp något berg nu under dagen.
starting to clean. Alltså den här till ytterskorna, nu när det har varit snö och slask och skit, den är så äcklig. Nu har robotdammsugaren kört ett varv, så jag ska ta lite paus för att göra lunchen och sen så får jag fortsätta med städningen efter det. Men jag är så taggad på att testa den här salladen som jag tänkte göra. Chèvresallad med rödbetor och senapsdressing. Så jag hoppas att det här är en hit. Men jag ska i alla fall ta och börja med att koka quinoan som jag ska ha. Till detta så ska man även ha rostade valnötter, så jag har plockat fram min kopp med valnötter och ska rosta de här lite snabbt i stekpannan. Efter det här så ska man skära rödbetorna i bitar. Alltså det här känns inte säkert med en med vit skjorta. Sen så ska man fixa med fänkålen och jag har nog aldrig hållit i en fänkål innan faktiskt. Jag kan nog ha ätit den någon gång, men alltså jag vet inte riktigt. Men man ska skiva den tunt i alla fall. På det här så ska man ha citronjuice, så ungefär en matsked, och salt. Blanda runt lite. Antingen så är det här jättegott eller så är det jätteäckligt. För det här är verkligen en sån grej som har en väldigt specifik smak. Det ska vara en liten dressing till det här. En senapsdressing. Så den ska jag också ta och slänga ihop. Vi ska ha en fjärdedels olivolja. Så att jag kan mäta upp rätt. Typ så. En matsked honung. En matsked dijon. Heter det dijon? Jag är osäker på hur fan man uttalar det. En matsked vinäger. Och svartpeppar. Jag höftar detta lite. Blanda ihop det här. Jag tänker att det är lättare att blanda ihop det om jag skakar det. Så locket på ordentligt. Och skaka loss. Alltså det ser ändå gott ut. Jag tror ändå på det här. Och sen så ska man även ha själva getosten på. Så den ska jag smula och lägga på också. Men annars är det bara till att alltså lägga ihop alla ingredienser till en sallad. Då ska vi ta och smaka det här spektaklet och se om det faktiskt är gott. Okej, nu har jag lite allt på gafflan här. Oj, det smakar väldigt starkt av senap. Ska ta lite med så att jag får lite getost på också. Mm, jag var lite så här rädd för att jag kanske inte skulle tycka om fänkålen. Men den passar bra in. Alltså det här var ändå gott. Och så här, det ser kanske inte så matigt ut. Men alltså det är ändå mycket rödbetor i. Det är getosten. Ändå mycket. Mm. Den här får tummen upp. Är det spännande, Samma? Jag brukar alltid köra robotdammsugaren två gånger, så jag kör en gång för att bara så här dammsuga upp allt skit och katthår. Och sen så kör jag en gång till när den också då dammsugar men samtidigt moppar. Det är ett sånt här tillbehör till som gör att man kan moppa. Det står i beskrivningarna att man inte ska ha något rengöringsmedel i själva den här behållaren, men jag har alltid det. Så jag brukar ha i all rengöringen som jag använder. Och sen så fyller jag på med vatten. Jag brukar även så här hälla lite rengöringsmedel på själva den här moppgrejen. Och sen
Så sätter man fast den här. Så där. Och sen så släpper den ut liksom lite vätska hela tiden när den går runt. Så att den liksom förblir blöt. Så smart och smidigt. Perfekt till mig som hatar att städa. Starting to clean. Jag ska låta robotdammsugaren köra här inne sen också, men vi har så höga trösklar så den kommer liksom inte över själv. Jag måste sätta in den i varje rum liksom. Ta den, sätta in den och starta. Vi köpte ju kattsand och kattmat. Vi har inte hällt upp kattsanden än, eller kattmaten. Men den tog slut nu så jag ska fylla på behållaren. Vad gör du där uppe? Du får väl inte vara på diskbänken. Oj, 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 oj. Nej. Hallå. Jag ska passa på att virka dagens rad på temperaturfilten. För jag startade dammsugaren en gång till så att den får gå två gånger i köket. Än så länge så har jag ju så här hållit mig till att faktiskt virka en rad varje dag. Jag kommer nog komma in i perioder där jag inte känner för att kanske göra det varje dag. Men jag tar ju så här screenshot på temperaturen ute varje dag och skriver upp i min almanacka. Så att jag kan ju också göra så att jag typ sätter mig en söndag och gör alla rader för veckan då och så här. Man måste inte göra det dagligen. Men jag har ändå kommit en bit. Jag är faktiskt glad att jag ändå bestämde mig för att göra det här. För att jag har tänkt att jag velat göra det jättelänge. Men sen så har jag såhär, nej jag ska inte göra det. Det är inget projekt för mig. Men sen så tänkte jag vill väldigt gärna göra den här jävla filten. Så om jag nu vill det så mycket då ska jag göra det. Så jag hoppas att jag slutför det. Det börjar bli riktigt mörkt här ute nu, men jag ska påbörja kvällsmaten. För jag tänker att jag vill typ ha den färdig när Sebbe kommer hem från jobbet så vi kan äta direkt. Så att vi kan gå till gymmet sen för att gymmet stänger tidigare på fredagar. Så om vi ska hinna med det så behöver jag ändå gå dit där ganska tidigt på kvällen. Så till kvällsmat så ska jag göra en blomkåls- och svampbolognese. Och jag tänkte göra det enkelt för mig så jag ska köra typ alla ingredienser i matberedaren. Så behöver jag inte stå och hacka allting på hand. Jag börjar med blomkålen. Och så i med champinjonerna. Det ska vara vitlök i. Och det tänkte jag att jag ska hacka på hand. Självklart så ligger den längst ner under allting. Det stod tre klyftor i receptet. Men alltså jag är en sån här person, jag älskar vitlök. Så jag brukar alltid ta mer. Och alltså jag orkar inte hacka det.
Jag kommer att pressa det. Här är svampen och blomkålen. Så jag tänker att jag bara pressar det i där direkt och så kan jag bara steka allting på en gång. Det här ska då stekas i en stor stekpanna eller en gryta tills den får bli stark. Sen i då detta så ska man hälla på chilipulver och tomatpuré och låta det fräsa ytterligare några minuter. Sen så ska man hälla på krossade tomater, smula buljongtärning, dijonsenap och vatten och låta det koka cirka 10 minuter. Under tiden som det här kokar så koka pasta. Jag har spill på tröjan. Så nu när pastan är typ färdig så ska jag bara smaksätta det här med lite svartpeppar och sen även lite salt. Och sen så kommer jag göra så att jag kommer ta pastan direkt från vattnet här, för att man ska ha i lite pastavatten. Och om man tar upp dem så här direkt från vattnet så får man ju alltid med sig vatten, så det brukar bli bra. Så jag bara så här kastar över pastabitarna. Och jag serverar detta tillsammans med parmesan, ost och persilja. Nu ska ni få direkt test från oss båda. På eller pasta with svamp bolognese. Ja. Det smakar inte så mycket. Det var en god pasta. Men jag skulle inte kalla det bolognese kanske. Det smakar typ ingenting. Nej. Eller alltså, jag tyckte det var rätt gott. Jag kan säga att det var varmt. Jag tror faktiskt aldrig jag har ätit alltså, en köttbolognese. Inte? Nej. Nej. Det kanske smakar så. Ja, men jag tror nog det är nog rätt liten då. Mm. Faktiskt. Det är samma konsistens. Konsistensen var jättebra. Det här är inte någonting som jag tycker om så jättemycket. Så Nej. Det här, jag hade inte lagat det igen. Nej. Vad betyder det? Kan man få lite dryck? Nej! Inte du sitter och minnet med när jag sitter och hjälper din YouTube här. Men du bara hatar. Tack. Mm. Alltså det var helt okej. Det var gott. Borde varit möda. Men jag hade inte slösat den här dyra pastan till det här. Nej, alltså jag tänkte så är det riktigt god typ. Krämig svamppasta typ. Mm. Med ricotta och... Ja. Och typ kött i ugnen. Jag tänkte att det här skulle vara lite mer så här, ja men typ en finare pastarätt. Men jag skulle mer kalla det här typ någonting jag skulle slänga ihop så här för ett jättestort kok och typ äta mitt i veckan. Om jag skulle ge något så skulle jag ge det en 8, tror jag. Oj, det var högt. Jag menar alltså det är vegetariskt rätt. Och det får man ha i beräkning och då är det 8. Klockan har tyvärr hunnit bli 7 och gymmet stänger 8. Så det är inte lönt att vi ens går dit där, för vi kommer inte hinna göra någonting. Så får det bli idag tyvärr. Så vi ska gå dit imorgon istället. Men vi ska... så trött. Vi ska gå en liten promenad och så ska vi ta med skräpet och... slänga. Det är alldeles fint. Jag ska göra en liten typ snacksbuffé nu till kvällen. Jag har gått bananas. Jag har köpt massa choklad. Och jag har köpt cheese crunches. Tack så mycket för att ni ville hänga med mig idag. Jag kommer att länka alla recepter som jag använde i beskrivningen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå!